Adfood så finns det nya paket som man kan få. Man kan få en X7 random specialpaket. Man kan få 90 plus. Man kan även få andra. Och så i saved packs, vi har en icon card i stall. Vi kommer köpa den och vi kommer se vad vi kommer få i den. Okej. Så det kommer bli en icon card som var. Okej, det kommer vara fransk. Det kommer vara en icon. Det kommer vara left back. Det kommer vara Lizaru 94 kort som är unit. Och nu ska vi köpa paketer. Men jag kommer öppna det där paketen efter reklamen, okej? Okej, så nu fick vi paketen från den här reklamen. Och vi kommer se vilka 7 speciala kort vi kommer få som är ju random. Okej. Okej, så i bakgrunden är det vit, så det kan bli en ikon. Japp, jag har rätt. Så det kommer bli en ikon. Det kommer vara i Ryssland. Det kommer vara Yashin. Vilken kort av honom kommer det bli? Det kommer vara sin 89, sin sämsta kort som vi fick. Och vad fick vi i denna? Vi fick Koulibaly. Vi fick Mahrez. Vi fick Durek som är ny. Vi fick De Vrij som också ny. Vi fick Brandt och även Arsenal Nketiah. Så det är bra. Okej, så nu ska vi öppna det här 91-paket som jag köpte. 91 plus. Och det kommer vara en icon igen på bakgrunden. Ja, jag har rätt. Vad kommer det bli där? Okej, det kommer vara i Nederländerna, Holland. Det kommer vara Bergkamp. Eller nej, det kommer vara Cruyff, 91 kort. Och vad fick vi i den? Vi fick Lopez, sin kort här. Så det är bra. Okej, så vi har nu denna 90 plus som vi fick ifrån att vi kunde köpa det. Och vi fick en ikon om och om igen. Det kommer vara någon i Mexiko. Jag tror det kommer vara Hernandez. Japp, jag har rätt. Sin 90 strikerkort och det är även ni. Men vad fick vi den? Vi fick inget specialkort. Okej, så vi kommer se vad det finns i det här pick. Oj, så jag är en Arsenal-fan och jag kommer ta Saka på något av det. Men nu ska vi ta en 87-paket som jag kommer öppna. Och jag sa vitt och sånt. Det kommer vara en honorable mentions. Men det kommer vara en team of the year. Det kommer vara i Frankrike. Det kommer vara Mbappé! Yes, jag fick Mbappé sin 97 striker-kort. Som är ju jättecool. Cool det ser ut. Vad en jäkla bra paket det där var. Till en 87 till en 97 alltså. 10 plus. Men nu kommer vi öppna en till som kommer bli fantasykort. Japp, det kommer vara en fantasykort. Det kommer vara i Nederländerna. Det kommer vara, jag tror det kommer vara, jag vet inte vad han heter igen. Depay, japp. Memphis Depay, han var förut i Barcelona, jag tror. Och inga specialkort. Så nu finns det bara en sista paket som finns ju här. Det heter 90 special. Okej, och nu fick vi den från reklamen. Så, nu ska vi se vad vi kommer få. Och så efter det här, det kommer vara, jag kommer visa till dig vilken bästa kort jag fick. Okej, så det här kommer vara Bernardo Silva 93 kort. Den är näst bäst. Så det är bra. Och vad fick vi? Vi fick inte, så vi fick inget. Och vi kan också få en till. Okej, så nu fick vi en 89 plus igen. Jag vet inte varför det fanns en andra försök. Men vi kommer öppna den här sista paketen. Om det är den sista. Hoppas det. Okej, så det kommer vara det där lila korten i världskuppet. Det kommer vara Luka Modric. Jag har redan honom, jag tror. Så jag fick en duplikat. Men jag kunde, så jag fick pengar från honom. Och vad finns det här? Okej. Och vi fick även denna Benzema-korten som jag inte, som är också perfekt. För att de kanske kan vinna UCL. Men det var allting. Och ni vet redan vad min bästa kort var. Det var Mbappé. Kylian Mbappé. Och den näst var Lizaru. Okej. Och min tredje var Bernardo Silva. Så var den paket öppning vi fick. Så bye bye.